sehr rein doch. Wir könnten lieber das organisieren. Ein Happy, nur hier. Gut, Tiding. Entweder. Jetzt können wir gleich ein Spiel machen. Es geht. Können wir es noch? Entweder. Ska vi plocka körsbär i min trädgård, du och jag? Wow, wow, wow. Plocka allt där du törstar i min trädgård, ta vad du vill ha. Ska vi plocka körsbär i min trädgård, ge och ta? Wow, wow, wow. Och jetzt sind wir unten bei Monte Pico. Es ist ein super schönes Kaffee. Haben wir gerade gegessen. Und da ist immer Jasmin, das riecht immer so gut. Und jetzt habe ich etwas Spezielles gesehen. Und das ist eigentlich ganzes. Men für varje bär får du betala det jag vill ha. Där är gräset skönt och grönt och rar. Och doftar sommardrömmar. Där ska vi ha det underbart, bara du och jag. Süßes Ding. Dort. Så det schöne Schmetterling. Ganz, ganz herzig. Selbst, ich glaube, ich noch nie so etwas gesehen. Ganz süß. Freue mich. Tschüss. Ska vi plocka körsbär i min trädgård, jag åt dig och du åt mig. Ingen syns där. Ett, två, tre. Ingen syns och hörs där i min trädgård, bara jag och du. Så, på den andra sidan där finns kaffe. Vänta, jag tänker att ta oss mitt. Tomaten gehabt, das ist ganz, ganz fein. Typisch Spanien, mit einem guten Kaffee. Und da ist das Bett. Der hübsche Gesichtberg. Die Lady, oder das Mädchen. Da ist Tennisplatz von, da warten wir. Und die Beuken ist drin. Kommt ja von hier. Da ist Service Center. Das weiß ich immer, Service Center, wo soll mir helfen mit dem Mann. Was som sen für dich sind, war der Priset, der bestämmer jag. Das ist wirklich hübsch hier. Ganz schöne Mika. Und schon ein Tennis da oben, haben wir viel Tennis immer gespielt. Jetzt sind wir auch in einem anderen Tennis Center, da fahren wir immer hin. Also Prega. Vi kan klättra alla högst i trädet. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Vi kan klättra alla högst upp i trädet och skuffa undan stegen. Sitta där med varsin korg i taket, bara du, bara jag. Hjälp till, jag säger ingenting. Ska vi plocka körsbär i min trädgård, som jag sa, wow, wow, wow. Som jag sa? Ja. Ska vi plocka körsbär i min trädgård, som jag sa, wow, wow, wow. Sen? Du kan bli den första i min trädgård. Wow, wow, wow. Om du säger ja. Du kan bli den första i min trädgård om du säger ja. Sen när himlens alla sköna stjärnor fått igång kvällens sång. Vi sjunga med och knäppa kärnor. Natt och dag. Här då. Ja, så alla här. Så hjälp till då. Hugga. Häcka och
växer för vår skull och skymmer körsbär. Höga häxa växer, 1, 2, 3. Höga häxa växer för vår skull och skymmer körsbärsträden här. Där så kan du plocka famnen full. Där så kan du plocka famnen full. Jag ska hjälpa dig här. Ska. Vi plockar körsbär i mitt trädgård, du och jag. Wow, wow, wow. Plocka där du törstar i mitt trädgård. Ta vad du vill ha. Ta vad du vill ha. Åh, kan du ta vad du vill ha?